infallsrik och stämningsskapande attityd. Kvällens vinnare, Beach Boys! Plats på scen för Hans Öst, Bo Larsson, Ulf Gregorsson, Peter Larsson och Ulf Esbjörnsson. Beach Boys! Jag måste fråga dig, Hans. Såg ni Beach Boys på Ullevi 91? Nej. Och ändå är ni göteborgare? Ja. Bra ändå. Ni var på fotboll. Ni var på fotboll. Tack, Beach Boys. Tack för ett jättebra jobb. Tack så mycket.